Tack så mycket, ha det så bra. Nu är jag ändå här i Norrköping och delar ut vinster, så tänkte jag passa på att kika in oss några av våra ganska nyblivna miljonärer. Grannyran slog ner här i Åby så sent som i mars i år och vi fick 12 nya miljonärer. 1 108 442 kronor. 1 108 000 kronor. Och vad gör man då som nybliven miljonär så här en helt vanlig novemberdag? Ja, det ska vi ta reda på typ exakt nu. Hej, är det Marianne? Ja. Christian heter jag. Alltså, hej. Trevligt, får vi komma och hälsa på en liten stund? Ja, varsågod. Härligt. Hur känns det att vara en nybliven miljonär? Ja, jag säger som alla säger, att det är overkligt. Men nu har det ändå gått en liten stund, så jag tänkte att nu måste man smälta in det. Ja, nu har jag smält in och pengarna är slut. Är pengarna slut? Det tycker jag låter helt fantastiskt. Tycker du? Ja. Ja. Jag bytte faktiskt bilen, för det var barnen som tyckte att jag skulle unna mig. Och sen så bjöd jag barn med respektive på en resa till Island. Oj, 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 vad trevligt. Sen gav jag mina barn och barnbarn en rejäl summa var allihop. Och det var det som kändes väldigt roligt och skönt. Sen så ger jag månatligt lite bidrag till olika hjälporganisationer och då fick de en lite extra slant. Mm. Så nu är pengarna slut nästan. Men jag tycker att det låter som att du har gjort väldigt bra saker då. Ja, det tycker jag. Hur länge har du varit med i lotteriet? Jag tror att jag har varit med sedan det startade. Men när man vaknar upp dagen efter, kan man förstå att det har hänt eller tror man att det är en dröm? Nej, det var lång, lång tid efteråt så tänkte man, jag kan tänka än idag så kan jag tänka så här. Och så tittar jag på den här så är jag, miljonär var jag. Mm. Innan jag åker tror du kan bjuda på en fika, om vi stänger av kameran. Ja, stäng av kameran. Ja, det är bra. Då säger vi hej då så länge. Hej då!